Dryg där va. Så. Hallå allihopa! Välkomna till ett nytt bilbygge som vi tillsammans med Nuke Performance och Digify kommer att göra en byggserie av. Det som ska byggas är en Polo som förhoppningsvis blir lite utöver det vanliga. Vi kommer att kasta ut allt som har med Polo att göra, lämna kvar A, B och C-stolpar, hänga på lite VRC-prylar och sedan bygger vi ett röromschassi som när det är klart ska vara reggad för gata. Här ser ni lite renderingar som Digify tagit fram på hur bilen kommer se ut när den är klar. Mer ingående information om helheten och vad vi egentligen ska bygga kommer ni få i nästa avsnitt av det vi kallar för Nuked Polo. Kolla. Hitta det du. Tata! Ska vi prova att släppa på den en gång eller? Kolla här nu. Nu öppnas Pandoras ask här. Här bakom ligger det massa grejer. Undrar vad som händer nu. Någonting händer. Ja, man sitter nog där med. Det måste finnas någon sån grej till tycker jag. Åh, kolla. Där är det en Pandoras ask. Fan vad grym jag är. De har gjort en sån hemlig sån slider där. Så. Man skulle gärna peta undan den som en sån säkerhetsgrej. Så, till salu. Akta. Den släppte ju så jävla gött på den andra. Jaha, jag vet varför. Den är tänkt att ta sig. Men jag ville ta den nu. En sån tysk tjack. Man liksom bara... Det var ju bara... Han som hade haft hans cigaretter när han gick ur. Ja, han dog i covid gjorde han. Svin. Det tror jag inte att den är, men... Det här var ett fynd och en 5-centare. 5 cent, 7 cent. Då har vi alltså 2 euro och 2 cent. Det är inte illa. Ja, det är snart en bira. Jag har en bitburger på Nybering är det. Det är det man vill åt. Alltså är det tänkt att man ska ta den runt? Är du säker? Jag tror på det. Ja, det såg så ut. Kul. Det gick inte att göra så gött med den här. Den har ju dessutom löst. Fan vad sjukt det ser ut. Ja. Kolla. Den får ligga där så länge. Så. Du vet, det bara ligger... Åh, mer pengar! Rena skattjakten. 5, 6, 7 cent. Det är fan inte dåligt det. Nej, de var rätt torr den här ölen. Får se? Ja, det är nu börjar du röka där borta. Ja. Arrangemanget kommer den. Oj då, det var inte så det var tänkt om man säger så. Nu är den sönder. Men fan gör det då? Den skiter vi. Farväl. Hela den plåten, den här kanske la på. Ja, men kan jag korta här och så gör vi en ny. Ja, man sätter en hel. Gör man lite goda riller i den. Det man ska ha klart för sig är ju att om du ska ha någon täckgrejer. Grejen är ju den här. Huvudbågen kommer här. Sen vet vi att allt framför. Ja, eller om huvudbågen kommer längre bort. Ja, det ser vi ju. Den kanske kommer här. Ja. Något sånt. Du är inte en behov att dölja då? Nej, absolut inte. Det är ju bara gött om man ställer den så det blir så bra som möjligt. Men det jag menar är att efter huvudbågen så har vi ju sagt att vi ska ha det lite öppet. Så lite beroende på. Så man får ju se där vad som blir bäst och inte med den. Annars kan man ju göra raka plott, ska man ju göra några goda riller i. Man skulle ju kunna använda, det gör ju ingenting om det är en lucka, men om man börjar med plåten här så med den. Sen om den bara bygger över och in bakom där till den plåten. Ja, eller om man kör upp här till med. Ja, men jag menar det. Så efter kanten här. Man bollar bara... Ja, du menar så långt upp till och med? Alltså får du en helt... Nu gör man liksom en nytt snygg grej där.
Jag är så förbannad. Jävla ungdomar som driver med sig arbete. Jävlar bara i det prylar. De har ju tagit den här vägen. Det här kommer på... De har tagit den innan rutan. Eller de har tagit den igenom ruthålet innan de la rutan. Egentligen. Men inte taget som skruvar det. Då går den ut här bak. Han tar köksvägen. Så. Det var en inredning på 45 minuter. Så vi gör den varianten. Hittar vi en lapp här. Vad står det? Achtung, bitte nach 50-100 gefahren. Kilometern alle räder nazisten lassen. Nej, det stod lite. Nachsen. Så står det. Nachsen lassen. Nej, ballen gick den sönder. Fan, jag ska ju sälja den. Det var en gubbe som kontaktade mig där. Jag vill ha den. Klart du ska ha den. Så ja. Sparar han eller? Ska vi jävlas med han som ska köpa motorn i framtiden? Vi gör så. Öppnar den så tar man den här. Lägger vi den precis lagom på kamlocken där. Och så kan han ju försöka vrida runt där, så ska vi nog se på att det låter så kalas som inte duga där sen. Efter 4 månaders leveranstid är breddningen äntligen här. Köpte det av en polsk firma som gör VRC-replika-kit till ett antal olika bilmodeller, såsom Volkswagen och Subaru. Man kan säga att hjulhuset är lite högre. Ja, det kan man ju lugnt påstå. Ja. Fan vad gott. Gick du hänga en framskärm på lösen eller? Jag vet inte riktigt. Alltså jag fullkomligt rinner iväg alltså. Ja, det är precis samma här. Men så är det ju 40 grader där inne med. Ja, det är det verkligen. Jag tror inte att vi kan hänga den på lösen. Jag tror att... Ja, du skulle vilja haft den här trekants-Johnny där med. Precis så. Det blir ju lite bredd om man... Ja.
Det är lite svårt att hålla den på. Men där någonstans skulle jag väl kanske säga att det är där vi är. Typ så. Någonting sånt. Det finns ju de här original. Nu är ju de lite uppvikta de där. Ja. Men de har onekligen gjutit in dem för att de ska gå och fästa. Men den var inte så jävla snäll. Lite tillpassning eller vi ändå räknar med? Ja. Jo, absolut. Nej, men första anblick känns rätt bra. Det är lite som alltid skulle jag ha sagt med plastgrejer. Alltså man får fan inte räkna med att de är 1000% från första början. Det känns ju lite dumt. Man får ju passa in det liksom. De här formarna har antagligen gjort ett par. Till slut så blir det ju lite alltså diffar. Det var väl ingen som räknade med att det skulle vara bara ramla dit av sig själv liksom. Det var absolut ingen som räknade med det. Det här höljet väger absolut ingenting. Nej, jag vet. Åh fan. Den är lite bredare än en original polo, det kan man ju säga i alla fall. Det finns inte så mycket att provhänga emot bara. Nej, dessutom är allt snett som pesky med. Den här ska nästan gå och hänga dit kan jag tycka. Jag skulle sagt att den borde ju passa ganska dugligt. Man kanske får trimma till den. Jag tror inte att den... Eller? Ja, men då kommer den ju stämma bättre när detta ligger i pottan liksom. Ja. Men vi kan ju utgå från att den ska ju vara där. Minst. Det är lite kapande här, men det är väldigt mycket övermått här. Den här flärpen ska ju typ inte vara med. Man ser ju där, du ser ju i väcket här. Jajamän. Det ska ju typ filas av där. Ja, men det är ju snarare, alltså det är gött att det är åt det hållet liksom. Ja, så att det inte är för mycket. Men visst, eller för lite. De två ställena där det var sprucket, där kommer vi behöva stödplasta i efterhand såklart. Ja. Men i det stora hela liksom, vad fan det... Ja, men det är bara tråkigt. Det är ju en fraktgrej liksom. Det har ju gått sönder i någon form av frakt kan man ju tro. Jo, men när pallen är liksom från andra världskriget. Testa att prova smygstäng dörren där en gång så ser vi om den kan liksom kanske fastna där. Jo, det går. Ja, det gick ju faktiskt bättre än förväntat. Ja, den kommer inte trilla av sig själv i alla fall. Har vi någon gaffa eller något bara att sätta i bakkant? Det blir stressat här, det ser man ju. Jo, det fattar vi med. Mot bakluckan till det. Bara rätt på hela skiten. Gör vad du känner för. Det tänker jag göra med. Man kan ju säga att hjulhuset är ju något högre. Och bredare. Än original. Den här dörren kan vara lite tryckt med, ska ju tilläggas faktiskt. Jag tror att alltihop detta är lite tryckt åt förra sidan. Sen krocken. Eller sen smällen. Ja, för nu vet jag inte hur mycket jag vågar bända här, men alltså jag tycker att den skulle sitta typ där, vet du. Får se. Ja, det här har ju dragit sig. Ja, visst. Ja, det har det. Det är inget snack om saken. Men hela detta partiet har ju dragit sig i smällen. Ja. Det har ju fällt in sig, så att det här kommer ju aldrig finnas ändå. Så det här kommer ju kunna sitta helt avslappnat sen när vi väl har tagit bort det. Precis. Det kommer ju bara förmodligen bli kanske någon rundprofil eller någonting som sitter med något litet enkelt fästöra eller något. Insta-moment. Nej, absolut inte. Jag tycker inte egentligen det. Jag gillar inte att... Alltså är det för snart? Det är för rough tidigt stadie egentligen, tycker jag. Man vill ändå ha det lite semi-inpassat egentligen, kan jag tycka. Då får du lite feeling nu när bakskärmen ändå är i närheten, eller? Ja, den ska ju... Tittar man på den här luckan... Den ska ju in. Ja, men du vet, titta, nu håller jag den ungefär i höjd där luckan kommer att stänga och den skulle ligga bakom. Och bakskärmen kommer ju att komma in med ledigt till... Nej, i princip där. Ja. Ja. Nej, jag ser inte några bekymmer med detta. Nej. Vi kommer kunna slipa in det väl. Dra upp dem med picka och vända grejerna. Ja, jag tror att vi kan rikta dem om man säger så. Ja, där har de inte varit särskilt snälla. Rob Om man Dawn. kollar de här fästörerna, de är lite... Det är skidbacke. Men förhoppningsvis med värmepistol, riktigt jävla uppvärmning, så kanske vi kan böja tillbaka dem och få tillbaka lite av någon ursprungs... Ja, jag tror inte det är några som helst bekymmer. Jag kör en favorit i repris. Ser du att den var ändå... Den är mycket bättre. Den var bred, men den var bra. Den här sidan låg emot. Frågan är hur mycket man skulle kunna ljuga genom... Går dörren och justera längsledes, tror du? Jag vet inte, men
fan, det känns inte egentligen som att den ska ha tryckt sig alltså, så mycket. Då hade vi ju sett bristningar på andra ställen. Rutramen var ju inte... Hade vi tryckt detta... Jag köper att jag har gått ner sig, alltså... Att jag har gått ner sig så. När rambenet har dragit in sig. Det köper jag. Men att om det här partiet skulle ha skjutit in sig, då hade du sett sprickningar i rutan tidigare. Alltså det här blev ju liksom när man andas på rutan liksom. I andra sammanhang. Jag med dig. Så att det skulle få med sig så jävla långt, det vet Hur händer det något med springan när jag gör så? Ja, den blir... Alltså... Det kommer ju att ge sig vad tiden... Så jag menar, det går inte att hänga på grejer så på lösen och annat. Nej. Nu ska allt... Självklart inte. Självklart. Jag menar, bara nu. Visst, nu ligger den på ett ställe, men med en gång ser det genast mycket bättre. Jag tänkte vi håller upp ett hölje fram, det kanske vi kan. Höljes, ja. Ja, den ser ju lite roligare ut med en gång. Tänk vad mycket roligare det gör med lite julljus och lite allmän plast. Lite vanlig allmän jävla plast. Är du rätt här nu? Ja. Ja, då får vi nog följa med skärmarna här. Ja, men de hänger ju antagligen bara lite halvdumt. Ja, här någonstans. Ja, så var det med det. Tjena. Tänk om de kunnat använda så här mycket plast på de ställena den har brustit istället för att ge det i gladpack. Så här är det ju. Det här gillar jag ju med detta. Tankhålet försvinner. Det försvinner, ja. Ja, det är gott. Öppna det så provar vi på samma här. Knurr in dem bara. Eller? Ja. Blåste den eller? Ja, på första. Ja, men det där kommer den, andra med. Det är ju tajt fin pass vid B-stolpen. Ja. Den ligger lite... Eller denna fick man böja in med liksom. Du ser vad det glipar upp över rutan nu. Ja, men den ska ju också en Ja. centimeter. Jo. Den ska ju som sagt ersätta den. Så det blir som det blir. Ja, men i det stora hela så tycker jag fan inte det var något att... Ja, vad ska man säga? Hade man betalt en nolla till så hade man nog och som man köpte från Volkswagen Motorsport så hade vi nog inte behövt stå här och grina över några jävla fästen som gärna pekar lite upp med stor kuk. Nej, men alltså det är konsolen. Jag har hittat ett par eftermarknadslampor som är med ännu godare sån DRL-grej. De här har ju runt... De har ju runt här. Men de har gjort någon det ser ju typ OEM ut. Men den går så. Okej. De var riktigt schyssta faktiskt. Men de var inte svindyra. Fan, det var bra potta. Bara det inte känns überkines liksom. Nej, det gjorde faktiskt inte det. De var gjorda i USA tydligen. Du sa det igen. Nu slår jag i där. Jag behöver komma längre in i den. Men ja, det där är okej faktiskt. Det är bättre än vad det är på mina gula BMW-skärmar om man säger så. Jo. Men där är det ju en pundare som har gjutit också. Det är mig själv. Då blir det som det blir. Undrar om vi kan få den att stå kvar där. Skön stance. Eller sån... Frågan är... Alltså... Hur blir... God kamber. Ja, vad kan det vara? Ja, den är hela 5 cm hög eller något. Ja. Alltså fattar du klapplår den kommer bli eller? Ja, den kommer bli asfet. Nu är det ju en fel fälg, men... Jo, men för att få en känsla. Det blir ju lite roligare helt plötsligt. Ja, men de rätta tunnorna där på så blir man ju glad. Fan vad goda kontraster. Det är blått, det är vitt. Det är solidblå, solidvitt, solidorange. Det är väl någon bättre nu när man gjorde så eller? Ja, nu blir det ännu fetare. Kan jag tänka dig att det alltid är så här det ska börja? Det ska alltid börja med en cigg i mungipan så. Och så ska man sitta och titta på ett hjul så i blanka luften. Ja, vänta, jag ska alldeles strax tända en cigg. Alldeles som lite strax. Åh fan. Det är sån Spiderman så alla kollar på alla. De som vet, de vet. Och de som vet, de vet ja. I nästa avsnitt av Nukt Polo kommer vi att bygga jiggen som bilen ska sitta i under hela byggets gång. Vi kommer även att koppa ur allt som ska bort samt att vi kommer att prata igenom lite om hur bilen ska byggas. De första avsnitten här blir det lite mer snack än vad det kanske blir i framtiden, men det är för att ni ska få en helhet och vara up to date med vad vi egentligen bygger. Ja. Så var det med det. Tjena. Glöm inte att klicka på subscribe-knappen för att få notis när nästa avsnitt släpps och se till att följa Digify och Nuke som finns att hitta på alla sociala medieplattformar.